off, piece of shit. Yeah. Good. Alright, man. Our arm sacrifice is complete. What The fuck is this? Nej, Wait, what? yes! This is so messed up. It's awesome. Ja, dat pletje niet weg. Extra. Jag vet inte, det är så creepy yo. Ja, den går där. Alright. Bro. Kan jag hit monster? Wow! Där fann någon. Levi synd där. What? Where? Oh. Hattar. Fucking, oh! Ständ inte bara där. Tänk bara ut. Oh shit! Burn the bitch! Ik probeer. Ah man. Wat? Levi flytta. Ander is centrum. Move. Ik heb plagget op mijn ballen. Oh shit, mamma är ständ där. Jag nackar en stick. Ja man. Vilken ritual man det. Insane nice nu. Vi kan sticka free för jag fucking katana out of nowhere. Visst shout jag gång. Daar terug de fiskar. Je missar löjv, je missar skruv van de löjv. Visst det Jesus Christ, dude! Du slår med en katana! Shit! Gotta eat some food, man. Jag kände mest löv. Jag missar löjv. Kan det? Wow, this the... Vart du till? Wow, Jäger. What the fuck är det för det? Kan du? Är det där var? Er was daar nere. Boja. Ich kast. Ik wil swim. Ich kast en. Är det djupt va? Håll sig kvibbla där så stött. Het is meteen bij me hier blijven. Och jag så inne för. Nah man. Kus lent drin? Är det levande? Är du Jag hade inte vatten. Oh! Let's go. I couldn't, cause I got zero though. Gimme. Jag har utläst det spelet med det. Du bonde. Oh shit. Don't fail me now. Yeah! Are you kidding me? You're Got Du just aftan det. Så att jag ska flippa ett tempo så är det. Let loose. Flick. Oh my god. Alltså. This is so amazing. Whoa! What the shit is burn? Han tecknar super beautiful awkward to lay it on! Are you shitting me? What have you done? What have you done? Oh! Oh, it's someone. That's so beautiful. Wait, what? Get that shoulder. Yeah, I'm sorry. What the fuck, someone? Sorry. No! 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 Wat? Qu'est-ce que
Hoe heet ik gewoon smiley dan een fucking name? Ja, maar dat echt nou wat dan. Woo! Ik heb een big penis, man! Berätta, jag bara vill göra. Invite Levi. Jag fick spela fucking ES. Fucking invite med Jesus! Kom då, Frie! How? Steve, Oh, shit. Never mind. I did it. Failed to send invite messages. Det är här de bro. Nej Yeah, man! What's up, bro? Nice! Fuck you, really awesome! You're awesome! At least I'm social justice warrior. Ta min akla bara underboxer då! De ser underboxerna istället! Ta den fucking holster. Lär. Fuck, jag har så gott det ut går det. börja. Du får dodga bara mig. Ja. Vi är börjat. Jag är för toucha på mig, jag tog inte fucking skada. Ready? Igen. No! Ja, jag har chans. Jag har inte fått! Jag har inte fått! Jag kanske finner några mål! Jag var fucking skite. Gärna fria. Du får fria Är till det tillbaka. ner? Oh god. Jag har gjort så. Jag litar äckla sån vapen och för anke. Men du kanske går med. Oh ja. Stopp bud! Stopp! Släpp han. Nej, inte hyllan och lätt att döpa det. Han kan inte kasta kylan. Lägg det ner. Rulla någon. Släpp han nu. Hoppa on, teabag. You cold ass husky. Holy shit, Ria! Oh! Jag fick ju spela det. Au, det vet du lägga kallar heat. Nej, jag är jag säger det. You där. Inte larma så länge. What? Ria! No! What? Larma så länge. Jag köper han. Det är så. Satt i er. Jag har nog stått det. Oh shit. Jag har stått nu. I can do this. Easy boy. What's going on here? Också framför Levi, jag vet inte. The bite from which am I, by the way. Shot, the glass. Nej vi tjötar nu, Carniver! Shot the glass. Carniver efter. Åh, du är typ boy down. Men jag är med efter allting. Ska jag last? Har ni kläder, Levi? Nej, Is it det done? är fyra. Shot on Levi, you're last man, standing Levi. Kan jag göra? Du är down. Jag är down. Med fest. Är det? Nej, du törstar inte. Vi klarar det faktiskt, boys. I did it! Oh my. Okej, träff där. Ska inte kunna. Är det fria toilar, Niklas? Jag kommer inte ihåg. Trutcher är han ska en efter. Och bilar! Bilar. Oh! Träffa Twitchy sen! After all we went through. Det var så dramatiskt. Jag hörde det dramatiskt om switchen i 18 nummer. Dude.